I vårt sortiment av rullspackel har vi Skotte R, smidigt lätt rullspackel för skarv och bredspackling av väggar och tak inomhus. Skotte RG, lätt grovgraderat rullspackel för bredspackling i tjocka skikt inomhus. Skotte RV, medelgraderat lätt våtrumspackel. Vi rekommenderar att du använder ulonrulle och jumbospackel. Se till att underlaget är rent, torrt och fritt från stoft. Det ska vara gott om spackel i rullen. Rolla flödigt på väggen. Att arbeta med rullspackel ger flera fördelar. Det går 30-40% snabbare jämfört med traditionell spackling. Vårt rullspackel fyller lika bra som andra spackel och applicering med rulle gör att du lättare kan fördela rätt mängd spackel på väggen. Att spackla är ett tungt arbete, det vet alla som är professionella målare. Med rullspackel minskar du slitaget på rygg och axlar. Låt spacklet sätta sig innan ytan slätas. Släta ytan när du känner motstånd i spackeln. Vi använder en jumbospackel för enkel och snabb slätning. Skrota av ytan när den är genomtorr. Upprepa sedan spackling och slätning. När ytan är genomtorr slipas den. Om du använder maskin, tänk på att välja en lägre hastighet samt ett finare papper. Vi rekommenderar kornstorlek max 120. Grövre slippapper kan lämna synliga repor i den färdigmålade ytan. Nu är ytan klar för att målas.